Peace. Jag har fått en hel del kommentarer. Tänker du se trailern? Reagera till Mamma Mia 2. Där är du. Kan inte du kolla på Mamma Mia? Och ärligt talat så... Nej, jag såg inte första Mamma Mia, så jag har liksom ingen relation. Och jag sa i min förra reaktionsvideo att det här kommer bli min sista reaktionsvideo faktiskt. Jag känner ändå att jag vill begrava, jag reagerar idag. Men eftersom att ni har tjatat och tjatat och tjatat så... Men först och främst så har Imon, en av mina favoriter, släppt en ny skiva. Första skivan på, vad är det, 11 år. Och den här köpte jag samma dag som den kom ut. Men jag har inte hört den än, så jag tänkte att först så blir det att jag provlyssnar på den här skivan. Ni som inte vet vem Imon är, så hade han en stor hit med den här låten. Fuck what I said, it don't mean shit now. Fuck the present, might as well grow on. Let's go, bitches. Mata in en skiva. Jag har fan kört in den. Nu så. Jag hoppas att texterna är med. För det är fan viktigt för mig. Alltså i den här. Jag är besviken. Men som vanligt så är det ett jävla tacktal här. Be My Girl, den har jag hört faktiskt. Hans singel från den här. Sista låten. Den var helt okej. Man saknar svordomarna, men den var bra. Och nu kommer biten som jag tror att många av er, eller några av er, har väntat på. Here we go again. I have a dream, a song to sing. I'm so glad you're here. I'm pregnant, but I don't know how to do this by myself. Your mother is the bravest person we ever met. Look at my baby. Alltså, jag förstår ingenting av det här. För jag har inte sett första filmen. Tydligen så är hon gravid. Men med vem? Life is short. The world is wide. You are the dancing queen. Queen. Ja. Yeah. I want to make some memories. This dress might look very pretty on. You really don't know me at all, do you? Vänta, vad fan, inte det där. Vad heter hon? Kate, Titanic. Måste fan kolla igen, det var jävligt likt. Look very pretty on. You really don't know me at all, do you? Det är nog fan inte hon. Jag måste fan kolla på IMDb. Kate Winslet. IMDb. Jävlar vad snygg hon är. Herre jävlar. Avatar. Ska Kate Winslet vara med i Avatar 2? Men hon är inte med i Mamma Mia. Ibland så har man fel. Stellan Skarsgård. Är han med? Det var som fan. Go Sweden. I wish I could stay here too. Turns out he's engaged. I hate it when they do that. I hate when they do that. Va? Vadå? Alltså, va? And I think you know when. Du. Will I ever learn? I don't know how. But I suddenly lose control. To lose control. Just one look and I can hear a bell ring. I've never felt one more I can forget how I cannot sing this.
again. Had me. Mamma mia, here I go again. My. How can I resist you? Tell anybody else about the baby, okay? I just told Bill. Yeah, and I told Harry. I told many, many people. Go Stellan, här är vår runkare klubb. Whoa, mamma mia, here I go again. Och vem fan är det här? Let's get the party started. Grandma, you weren't invited. That's the best kind of party, little girl. Okej, jag har precis sett trailern till Mamma Mia 2 och jag förstod ingenting. Jag är inte så mycket för musikaler, men jag tror att jag kommer att se den här. Alltså först får jag se första filmen och sen blir det att se tvåan. Jag tycker att det verkar vara ganska intressant. Men frågan återstår, hur mycket jävla musik är det?